nästa hit som är hit nummer 4 och först ut så har vi Erik Rehn ifrån Floda-Forsvarare, Anders Gille ifrån Örebro, därefter Erik Sparman och sist Robert Engström. Vi har även här har vi lite rutinerade tappare och vi ser fram emot ett rattande hit. Samtidigt som vi ska få någonting av en friodling i högtalarna som är rattade igen. Men då ser det ut som att talarna har gjort sig redo. Vi kommer alldeles strax se en explosion i vattnet och där har vi 4 pannor på väg. Ja, bra. Det var som en liten solfjäderform där. Men vi har en solklar ledare i nummer 16. Här, nummer 26 med Erik Rehn leder stort framför Anders Gille. Då ska vi se om Mr. Clean klarar det här utan några problem. Ja, jag kan se att det är lyckas i Gille. Gille med den! Och över färden med Sparman! Har vi samman riktigt förleden. Och det är vilken paddlar och första han får hjälp som är säkert spångare Anders och Hannesson. Samtidigt som vi har en morgon med Erik Rehn, därefter Anders Gille och nummer 23 Robert Engström på tredje plats. Och det här är SSI fast handling. Man hjälper varandra. Vinnaren Erik Rehn tar hand om Erik Sparman. Och det går. Man är till för varandra. Man faller bort. Man faller aldrig för. Det är idrott. Så det var lite action i det här huset.